Klar! Nej, nu ljuger du. Ja. Ser lika fjärdigt ut i år. Ser lite bättre ut. Ja, faktiskt. Ja, oh. Jag har elfläkt, luftakoppling, fyll på vätskep. Ja, och sen då strömkabeln. Ja, strömmen bra. Spökbil. Någonting är jättelöst på den här sidan. Jag vet. Eller någonting hände i alla fall. Hörde du när vi backade ut igår? Jo. Blink! Distansen till Uniballen. Jag tror den fastnar och sen klickar han till. Det är bra. Vi måste ju fixa lyktan. Den har ju typ vredelse. Ja. Den är ju jättesned. Ja. Så kan du inte ha det. Du måste ju böja till spikbandet så att den hänger rakt. Den hänger inte in och spikband. Uh-huh. Vad hänger den i då? Bara stripes. Limmade var man av en anledning, men limmet höll inte för vinterväcket. Oh, yeah, right. Så var det. Det enda som fortfarande limmade är högersidan. Men om jag säger så här. Hela den här vi... Ja. Den här ska vara här inne. Ja, det ska. Vi behövs mer stripes här, hör du. Du vet ju att skeva kvalitet. Du tror inte det har någonting att göra med att den sitter på 740? Nej, skeva kvalitet. Esen kommer snart, tror jag. Du måste ju starta först. Nej, måste inte. Eftersom du redan är kinda startklar, så måste du starta före mig. För jag har en massa kablar att göra. Vad tror vi om det då? Ja... Du menar att jag måste vasa först? Ja, men det är ett fantastiskt fint väder att rasa i. Så att... Jo, det är det. Så jag menar, ska man rasa kan man lika gärna göra det idag. Jo. Och nu på en gång. Ja. Jag vill dra en stripe runt den här sen till... Nu har jag fortfarande ingen glykol. Nej, varför köpte du inte det när du kom hit? Ja, inte vet jag. Det var... Nej, kolla inte in så mycket i den där. Gammoljan för bädda motorn. Nej då. Men du skäv inte vattenpumpen av fång när den blir oljad. Det blir uppstart på vatten då. Effekten är väl att... Vi kokar ju fortare, och ju fortare vi kokar, ju snabbare motorn i temp. Ja, det är du sant. Du kanske inte hinner vasa. Så vi ska göra det på... Ja, kan du... Han sög inte åt sig vattnet. Inte så här fort i alla fall. Snyggt byggt. Fräsig källa. Nu har du ju blött ner överallt, så nu ser du inte ifall det läker. Nu blir jag inte missnöjd. Nej, sant. Smart. Det är smart. Jag ska hälja olja över min bil. Hur mycket olja tror du rinner rakt genom trågen då? Allt. Helvete vad optimistiskt. Biltema olja, det är bra att starta på. Det bästa oljan att starta. Nej, ingen olja. Han ska göra. Ja. Precis där är perfekt. Jo, det var ganska exakt min tanke. Oj, ja, alldeles över max. Ja, men det blir perfekt. Ja. Är vinden någonstans? Nej. Det är väl tättemass. En kall olja är tjockare än vatten. Så att du vet ju att det är svårt att starta om han blir varm. Det är då det går till helvete. Fast i och för sig, gamla motorn läkte ju kall olja också. Så att... Men... Ja, det finns en vettig anledning för det. Ja, för att det här rör antagligen är böjt, men... Yep. Gud vad irriterad jag blir. Den är precis där! Stopp. Okay. Jag stoppar fel slang i. Det var den där slangen såklart. Jag kolla. Jävlar vilken fart det är på pumpen. Okej, stopp.
Varför skulle du lämna så mycket soppa i tanken? Jag visste inte om att jag hade. Jag trodde jag hade 2 liter max. Fan, det var den här satt. Den är jävligt gullig den där. Jag vet inte vad det här är. Det ser ut som en sån här man drar ut stereon med. Fuck. Tullpump. Står det något vettigt på? Så fuck you. Ja, det gjorde det. Jaha, oj då. Ny pump. Går den här först och främst? Den ser ju ungefär lika tjock ut. Oho! Inte viktigt. Nu kommer en riktig Volvo-raggare. Nu vill vi copyrighta då. Kan man copyrighta Jesus? Svenska kyrkan går med rövknull oss. Färdigt. Perfect. Sitter han där? Ja. Otroligt. Otroligt. Det är bara släng ner den här skiten och så ryck bort äcklen. Ja just det, kolla. Okej, fine. Ja, just det. Ja, om du slår på nu så borde det bli en fontän här under. Ja, oh jävlar! Ja, det funkar. Fan vad tyst den här pumpen är. Det här är spännande. Ja. Jävligt spännande. Man får nästan ont i magen. Du får ont i magen, så du kan ju åka härifrån. Explodera inte. Och soppa. Jag vet inte. Nej. Ingen soppa typ. Ingen bränsle, han kanske inte har slagit igång pumpen. Pumpen är igång. Jag hör vem suddar där bak. Det kommer inte fram något bränsle hit i alla fall. Nej, inte en droppe. Har jag en gigantisk pöl under bil? Det har jag inte heller. Okej. Okay. Vars är bränslet, kompis? Vad jobbigt. Ja. Det är bara att skruva upp och... skruva upp locket i alla fall och se vad han... Här är problemet. Aktan. Jag har glömt koppla tillbaka på en. Fan! Det är bara att öppna locket och kika in och se vad som händer. Jag är med att man kan sitta nere i bagageskruvan. Man får ju byta den jävla armatur. Just det, vi skulle ha lossat alla de här först. Sätta tillbaka den här då. Ja, en trasig slang i pumpen. I pumpen? I tanken. Tydligen. Förhoppningsvis. Den var trasig i alla fall. Ja. Det visar sig snart. Det var slangen under bilen antagligen. Jävlar, var det smal? Nu är det... Ja, nu finns det tryck. Nej, inte längre. Nej, inte nu längre då, men det... Jävlar, det där har jag aldrig varit med om faktiskt. Soppaledningen exploderar av. Okej. Jag tror vi får tänka om den där lösningen. Det är så att nu rinner det ut ur tanken också. Ja, det gör det. Du, vilken ände pysslar den här gången? Ja, nu fick vi upp soppan. Nu finns det bränsle vid motorn i alla fall. Ja, men det är bra. Nu får du starta ifall du vill. Eller inte. Läker inget i alla fall. Jag ska koppla in datorn och se om man gäller. Varför det är någonting fel i härvan. Kom igen då, fin jävel. Nice! Gasa. Jag försökte inte gasa. Alltså.
Helvete vad jag var... Nej, det var ett... Det var knacken. Japp, jag trodde det var värstaste lag i knacken, men det var ett verktyg som låg där. Du tänker på att det är blött över hela växellådan? Ja. Ja, skit i det. Det är jättepöligt. Ja, jo, vi vet. Vi har redan fixat det. Vad var det då? Ja, någon av oss, mest troligt jag var. Han har glömt att plugga en hel jävla olje... Oljekanal bak i toppen. Har jag också gjort det, eller? Nej, du har pluggat den av någon jävla anledning. Varför inte jag gjort det? Jag har min Red Bull. Jättesnålt. Vilken god kam, kompis. Han sparar inte till. Han går så snålt så han visar inte ens någonting. Nej. Det är fel filjävlig. Alla stäng av. Ja, men han går ju, kinda. Ja, alltså, jag tycker han gick ganska ja, för att, bra för att vara en stark match. Ja, precis. Under förhållandena så är... Till och med går ut av sig själv på tomgång. Ja. Vad i helvete? Inte ens sköra på tomgång. Nej. Lugna sig. Han har varit igång i säkert 3 minuter nu. Ja, om det ens. Är det, vibrerar det så jävligt? Ja, jag ser allting. Helvet! Jävlar vad du vibrerar! Dra mig! Du har inte heller balansaxeln. Nej, jag vet inte. Du var ännu stömmare mot festen. Jag ångrar allting jag gjort. Du har dubbla bultar per hockeypuck så det kommer en hårdare där. Synden! Visst inte liksom. Det finns ju så jävla mycket spridare som är ungefär likadan så att en del öppningstider funkar för vissa och vissa funkar inte alls. Nu verkar det gå på tomgång i alla fall. Han går ju fint nu. Ja. Han ligger stabilt som fan på 14-8-14-9. Ja. Nu har vi plockat isär en hel motor och plockat ihop han. Han skar inte bara en gång. Jag är lite impad utav oss själv. Kik nu när han gav sig till. Tokras. Svångt bort. Tokras. Helvete vad. Nej, han är ganska bra ändå. Han är förvånansvärt torr på draget. Ja, jag tänkte precis. Det var det jag sa. Nu kan man även kolla ifall han läkte från draget. Pissade någonting under från draget. Inte vad jag kan se. Till och med oljebulten är tät. Ja, oljan är väl lite för tempen. Nej. Här står vi och upprar på den här nu. Ja. Vi måste göra ordning din. Vi måste jalla ihop den jäveln. Jag hann igång på överbenlåt. Ja. Jag var fan nästan säker på att du ska hinna. Du sa nästan helt på typ 75-ish. Morgan, bär han då? Ja, han ligger på 75 fortfarande. Ja, det är perfekt för den där fortsätter stiga. Så... Den där jävla mätaren är slut. 90, 75 och 75, det är perfekt för att sitta med 75 graders termostat. Ja, oh, yeah, right. Ja, okej, fine. Vi jobbar väl vi gör då. Helvete. Vad ska du göra, Mogge? Funkar till mig fortfarande. Oj. Just det. Funkar det då? Ja. Nej, jag har framvagn igen. Känslig som fan! Ja. Det syns fan på. Han fyller en bak.
han öppnar rovern och dörrsidan stannar kvar. Det är det som har hänt här. Åh nej! Morgan, vad gör du? Olja. Jag gör olja. Du gör olja. Vart har du dinosaurierna någonstans? Gick det bra att ta bort oljefilter? Med en förlängare och en oljefilterklo. Då gick det precis. Smidigt. Nu är bara halva min balk fylld med olja. Ja, men det är bra nu när vi kapar hål igen. Ja, rostar den inte. Nej. Det vet vad plats det är. Nu ljuger du. När man får pressan emellan ett vattenröv och en styrskärv och slang och balk och tråg och en styrväxel då. Varför har du byggt den så? Ja. Varför har han byggt den så? Ja, jävligt stor är det. Kika på den här. Ja, Micke, kom ihåg vad som var i den där byttan innan? Ja. Men det glittrar ju inte. Verkar inte glittra i alla fall. Ja, nej. Så det blir inte så mycket om färgen för det var massa skräp i den här byttan före, men... Jag spolade faktiskt ur den lite fort. Ja, alltså då är det mest vatten här innan. Ja. Så nu har vi haft igång dem ett par gånger. Vi hade lite... Vi har varmkört dem, jag vet inte, 5 gånger kanske. Mm. Något sånt där. Så nu är det dags att byta olja och förbereda lite grann. För i... Inte i... Eller ja, kinda imorgon. Nej, kinda är imorgon, tekniskt sett. Tack. Så far vi ner till Nordic. Vad tycker du om det då? Ja, det hade varit trevligt om vi hade varit klar på en gång. Ja, nu blir det ju lite awkward här för vi bor bra jävla långt ifrån Nordic. Så att det är typ 6 timmar enkel resa med vagn. Eller något sånt där då. Jag har 5 eller vad något sånt. Borde det bli. Och så vi kan inte direkt bara snabbt åka dit. Och sen har Nordic inte tid på en gång såklart. Och dessutom så är det gatubil just nu. Vilket gör det ännu värre. Så på natten mellan tisdag och onsdag så far vi ner till Nordic med bilarna. Va? Gatubil är slut. Nej, nästa gatubil. Ja, juni. Ja, det är om typ 2 veckor. Det är, vad är det, 13 juni var det? Ja, något sånt. 12 är det någonting. Så då ser det ut som att nu åker vi ner natten mellan tisdag och onsdag. Så vi är nere hos Nordic på morgon. Snackar lite skit med dem då. Lämna av bilarna där. Och sen får de helt enkelt stå där nere hos grabbarna på Nordic i typ 2-3 veckor. Förmodligen... Ja, han sa att minst 2 veckor nu med gatubil. Så att jag skulle visa på en 3-4 veckor innan det är... Innan vi får tillbaka dem. Innan vi får åka ner och hämta. Ja. Och självklart kan vi inte stanna kvar där nere i 2-3 veckor. Så att vi kommer missa åtminstone mappningen av ena bilen. Jag vet inte vilken de tänker börja med. Det blir lite... Så det är väl upp till dem vad de känner för. Och... Men vi kom överens dock om att de skulle höra av sig ifall de hade planerat in en dag och göra den andra så skulle vi fara ner så vi kan filma lite grann samtidigt som vi hämtar båda två. Gick nu när spill allt. Det har vi inte varit. Ja. Nej. Men slipp spilla dyr olja. Ja, det är dyran. Dyrolja. Så idag för vår del handlar det om att byta olja på bilarna, båda två. Sen måste vi få hjulen att peka kinda rakt för om vi ska köra dem hem från Nordic. Även bara halvvägs är fortfarande 20 mil så även om det är, om man bortser från säkerhetsaspekten med att inte kunna köra rakt så är det onödigt att slita bort alla däck på en gång. Så att byta olja, ställa djuren kinda rakt ish.
åtminstone ögon tumstocksrakt. Ja, tumstocksrakt. För att imorgon så lastar vi väl och sätter allt är redo. Lövet ska hämta vagnen imorgon kväll innan de stänger. Yep. Åka lasta och så sova någon timme och sen fara. Ja, typ.